Titta, lite också, inte bara flytta. Det där med huvudformen är rätt bra, som också särskilt med den här huvudteckningen och vingteckningen också, de här bindbanden. Lite påminner om en lappskrav. Övergumpen ser man också. Rostbrunna streck på övergumpen. Och sen, ja, det kan man se huvudteckningen där, ja. Att den är liksom, alltså gentemot särskrav. Alltså överhuvudtaget tycker jag, så både huvudteckningen och vindbanden där, allt sammantaget. Det, ja. Det blir liksom lappsparvskänsla, ja. Eller hur? Ja. Och sen så har den liksom då, bara kopplat huvudet. Vilken uppvisning.